Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Jag heter Thomas och jag är lite grann av en skogsgeek. Trodde du att du hade alla grejer du behövde för att ha en trivsam stund i naturen? Jag trodde att jag hade alla mina prylar på plats, men nej, det hade jag inte. För jag hade inte den här. Och när jag fick se den här så förstod jag att den här måste jag ha. Det här är en pump som man använder för att pumpa upp sitt liggunderlag med. Kommer från Exped, men det är inte bara en pump och det är det som är det finurliga med den här. Den här pumpen väger ungefär 160 gram. Den är 6x6x6 ungefär centimeter stor. Pumpeffekten på den här är 300 liter per minut. Så att man har ett luftintag i botten och ett utblås fram. Och den här kopplar man då på sitt Exped liggunderlag. Det går väldans fort att pumpa upp ett liggunderlag som ni kommer att se. Och enligt tillverkaren Exped så ska den här räcka till en familj på ett par personer under ett par dagars utflykter och kan pumpa upp alla deras liggunderlag. Förutom att vara en pump så är det också en lampa som man kan ha i lägret. Dubbelklicka på knappen där så får man 100 lumen som max. Och sen kan man stega ner till lite mittemellan, jättelite. Och en gång till så släcker man lampan. Lampan ska med fulladdat batteri kunna räcka i upp till 72 timmar. Det är lite oklart om det är på full belysning eller om det är på minimal belysning. Förutom det så har den på andra sidan uttag för USB-kontakter. Så det är en port in för att ladda batteripacken som är och en port ut utifrån man skulle vilja ladda sina mobiltelefoner, paddor, klockor, kameror. Och allt annat elektroniskt som man kanske släpar med sig. Och priset då? Den här kostar någonstans mellan 680-700 spänn beroende på vilken butik du kikar i. Och då kan man ju undra, är det värt priset? Det är lite mycket pengar. Men med tanke på vad man får för pengarna. Du har luftpumpen. Du har några extra 100 gram att släpa på om du tycker det är kul. Men du behöver inte ha med dig en extra batteripacke för det är inbyggt. Du behöver inte ha med dig någon campingbelysning eller liknande. För det är inbyggt. Så att vi har ju tre i en här och det är ju perfekt. Det är ju så jag vill ha min utrustning. En sak ska kunna fungera på olika sätt. Det är också att jag inte på något sätt sponsrad av Exped. Men ni får gärna ringa. Så den här har jag köpt för egna surt förvärvade pengar. Så då var det dags att testa den här. Jag kommer att göra det på följande sätt. Jag kommer att slänga ut mitt liggande lag på backen och jag kommer först att pumpa med den pumpsäcken som följer med mitt Exped-underlag. Sen kommer jag rulla ihop liggunderlaget igen så att det blir samma utgångsläge ungefär. Och sen kommer jag pumpa med den här. Och så ska vi se om vi sparar lite tid på det där. Jag vet att jag kommer att spara en hel del arbete i alla fall. Och det är inte det första man vill när man kommer till lägret att börja jobba med att pumpa upp ett liggunderlag om man är blöt och trött. Det här är då liggunderlaget som vi ska blåsa upp och det är ett Exped Synmat, en liten lättviktsvariant. Jag börjar helt enkelt med att packa upp. Det här är då påsen vi ska använda. Så jag börjar med att rulla ut liggunderlaget, öppna ventilen. På det sättet. Nu ska vi se hur lång tid det här tar. Så, nu får vi anse att det är klart.
Så där, jag har rullat ihop liggunderlaget igen och så har jag pumpen här. Jag har tömt den på luft för att det ska vara samma förutsättningar som innan. Och det jag gör är att jag fäster pumpen i inlåsmunstycket. På det sättet. Slänger bara ut den där. Och så kör vi. 3, 2, 1. Jag behöver inte göra någonting här. Klart. Av med pumpen. På med locket. Sov. Om man ska sammanfatta det här så ser man ju att det går avsevärt mycket fortare att pumpa upp liggande lagen med den här pumpen från Exped. Exped Widget. Behöver man den? Nej, det är klart man inte behöver den. Men underlättar den i mitt friluftsliv? Ja, det gör den garanterat. Särskilt om man har hela familjen med sig eller om man går i en grupp. Och ja, men ni vet ju själva när man håller på och ska pumpa upp liggande lagen. Man huffar och puffar och man blir ju i skallen och det kommer fukt in i liggunderlaget. En annan fördel med att använda en pumpsäck eller en sån här, det är ju att den luften du får in i liggunderlaget är ju samma temperatur som omgivande luften. Blåser du i din egen varmluft så kommer ju den att kylas ner och då kommer liggunderlaget att vara mjukare när du väl ska gå och lägga dig. Så att många fördelar är att batteripacke, pump, lampa i ett. Dessutom en bonusgrej. Du kan använda fläkten och få fart på din brasa. Inte illa. Fyra grejer igen. Nu ska jag ta och dricka upp mitt kaffe. Och glöm inte bort att prenumerera och gilla den här videon om du tyckte att du fick ut någonting av det. Prenumerera, det gör du på knappen där nere. Vill du se lite mer av mina tester så har du en länk här uppe som du kan klicka på. Och så ses vi i skogen.